kommer ganska långt med viljan. Och kan du addera på de här andra grejerna med fortbildning, nätverk, mentorskap, så kan du komma ganska långt. Det stora är inte att aldrig falla. Det stora är att resa sig efter varje fall. För vi ledare tenderar ju till att bli experter på att leda andra, men så glömmer vi ju av oss själva. Och det är jätteviktigt att vi inte gör det. Men jag ångrar inte ändå att jag klev av, utan det blev mitt kall sen att leda andra.